Den här semestern har jag tagit med mig mina barn till Levante, powered by Playitas här på Rhodos. Vi ska träna tillsammans, åka på sightseeing, äta god mat, bada i havet. Alla möjliga aktiviteter finns det här, så det ska bli kul att göra massa grejer tillsammans. Vi har extremt mycket olika aktiviteter. Allting från yoga, crossfit, paddel, tennis och vattensporter. Eller något som håller mig varmt om hjärtat är spinning. Så vi gör det nere på stranden med havet som utsikt. Löpning för mig är ju en aktivitet som både ger mental och fysisk styrka. Om jag springer tidigt på morgonen så får jag en skjuts genom hela dagen. Så det är minst lika mycket en grej som ger mig en endorfin skjuts och gör mig starkare psykiskt. Precis utanför hotellet så hittar jag den här otroliga asfaltsvägen som sträcker sig flera kilometer bort här, som skulle räcka som en anledning för mig nästan att åka tillbaka hit. Och det är alldeles vid havet. Det är som en dröm. Det som är fantastiskt med landsvägscykling, det är ju att du förflyttar dig långa sträckor geografiskt ganska snabbt. Att här på Rhodos till exempel så kan man ju se större delen av ön. Med cyklingen så får du både motion och sightseeing. Wow, vilken morgon. Det är superkul att cykla här. Jag rekommenderar att göra det ganska tidigt på morgonen. Dels är det inte så mycket trafik, vilket är skönt. Och sen är inte temperaturen så hög, för det blir väldigt varmt sen mitt på dagen. Simning är ju fantastiskt på det sättet att det är ett slags komplement för mig till löpningen. Löpningen sliter ganska hårt på kroppen. Jag gillar både att simma i pool och träna lite hårdare, men även öppet vatten. Simningen här är fantastisk för vattnet är så rent och det är så hög temperatur, så det är bara att sätta på sig fenor och mössa och glasögon och simma rätt ut i havet ganska långt. Det är jättefint. Den här ser faktiskt ganska cool ut. Ibland så vill man ju ändå lämna hotellet och alla löparskor och badbyxor och grejer. Och då kan man åka in till Lindos, en fantastisk liten stad som ligger nära Levante-hotellet. Och gå omkring i mysiga gränder och shoppa lite och besöka Akropolis. Supergamla så här ruiner som byggdes 300 år före Kristus. Hit måste ni åka. Att resa på semester med barn till någon av Apollos Powered by Playitas anläggningar, det är fantastiskt. Jag tog med mig två av mina barn hit för 2 veckor och vi har gjort så mycket träning tillsammans. Om du har barn som är mellan 4 och 11, då kan de vara med i Apollos egen barnklubb som heter Polly och Mino. Och då kan föräldrarna träna samtidigt. Och inte att förglömma, fantastisk buffé här på hotellet. Frukost, lunch, middag. Massa nyttig mat, massa god mat och inte minst efterrättsbuffén. Och det kan man ju faktiskt få unna sig när man har tränat så mycket.